Ja, vi fortsätter från Kulturhuset Stadsteatern i Stockholm och Sveriges Radios Förstå världen 2021. Vi ska återgå till mitt liv som korrespondent och nu har jag fått den stora äran att få med mig två av våra mest prisbelönta korrespondenter här på scen. Johan Mattias Sommarström och Cecilia Udén som är Mellanöstern korrespondenter. Välkomna. Tack så mycket. Tusen tack. Om vi börjar med en dagsaktuell fråga. Talibanerna har tagit över Afghanistan nu. Hur kommer det att påverka Mellanösternfrågan? Ja, men på ett sätt ser vi redan att det har börjat påverka, för att det finns ju trots allt en del människor som tagit sig ut från Afghanistan och man har sett nu vid gränsen mot Turkiet, nu gränsar ju inte Afghanistan till Turkiet, men i den gränsen som ligger närmast Afghanistan har man redan sett hur det börjat komma en del flyktingar faktiskt från Afghanistan, så att på ett sätt har det här redan påbörjats. Mm. Det finns ju också en väldigt stor oro i hela Mellanöstern för att Afghanistan återigen ska bli en tummelplats för jihadister. Och häromdagen i den stora moskén i Kabul syntes två ledande IS-personer, vilket har lett till en stark oro. För att det är ju inte särskilt länge sedan egentligen som bedömare i Mellanöstern sa att politisk islam är över. De har besegrats, Muslimska brödraskapet i Egypten, rebellerna i Syrien och så vidare, IS förstås. Mm. Och nu tror jag att den oron kommer att öka eftersom det här gick så fruktansvärt snabbt. Det gick ju lika fort som när IS tog över Mosul och alla blev förvånade. Och hur kommer det att märkas då i ert bevakningsområde? Blir det hårdare tag just mot islamister och misstänkta terrororganisationer, eller vad kan det leda till? Det kan det nog leda till, men jag tror att framförallt så befinner vi oss nu i en vänta och se situation där man inte vet hur talibanerna kommer att agera, om de kommer att bli så hemska som de var förra gången eller om de kommer att leva upp till alla dessa fagra löften om att kvinnor inte ska få det lika svårt och att de ska ha goda relationer till omvärlden och så. Till er som följer den här sändningen nu live direkt så ska jag säga att det går att skicka in frågor till Johan Mattias och till Cecilia och då kan ni göra det via menti.com. Koden är 81 90 70 19. 81 90 70 19 och jag kommer ställa frågorna då i slutet på den här programpunkten. Det är om Afghanistan. En annan stor nyhet som har dominerat våra sändningar, sändningar över hela världen de senaste 18 månaderna, nästan två åren. Det har ju varit covid-pandemin. Hur har det påverkat er och ert sätt att arbeta, Johan Mattias? Ja, men det är klart det har påverkat som det har påverkat för så många, många andra. Det har varit jättesvårt att resa. Istället för resor har det blivit mycket samtal över olika plattformar, digitala plattformar och så vidare. När det har gått att resa så har det varit väldigt komplicerat med olika testtagningar. Och jag tror inte det finns någon korrespondent som har sin näsbotten helt intakt efter att ha tagit de här PCR-testerna de senaste 18 månaderna. Så att själv så funderar jag på att sätta in sån här gaffatejp längst bak i näsan för att åtminstone ha någon slags näsbotten kvar. Det är en grej. Det har blivit mycket svårare att ta sig över gränser. Men det har också blivit svårare, har jag upplevt det som, att intervjua människor. För att, framförallt i början, för rädslan var så stor för den här smittan att folk inte ville att man skulle träffa dem. En hel del var det så med i alla fall. Cecilia, har bevakningen och sättet att göra journalistik förändrats? Eller den har ju förändrats. Hur mycket då? Ja, egentligen tycker jag tvärtom att det inte har förändrats så mycket, åtminstone inte för mig, för att jag har rört mig i länder där det inte har funnits så starka restriktioner. Men jag har ju roat mig med alla olika konspirationsteorier kring covid. I Mellanöstern sa man ett tag att det är ett antikolonialt virus eftersom Mellanöstern drabbades så pass mycket mindre, tyckte man i början i alla fall. Eller att de hade speciella gener eller att man hade i Egypten blodgrupp O som är mycket mer gynnsam mot covid och över 50% av befolkningen. Så att det har ju varit många. Vi var ju själva förvånade över att Iran drabbades så hårt men inte flera andra länder i Mellanöstern fick det lindrigare.
Kort, Johan Mattias, du är stationerad i Istanbul bland annat. Hur har Turkiet drabbats? Har det slagit väldigt hårt där? Ja, Turkiet har drabbats ganska hårt. Ja. Många människor har både blivit smittade och väldigt många människor har dött. Mm. Och det har varit hårda restriktioner i omgångar. Lägligt nog så släpptes de här restriktionerna lagom till sommaren och turistsäsongen. Så nu har vi sett en ny boom av covid i Turkiet igen. Restriktionerna har inte införts ytterligare en gång, utan det kanske blir så i oktober, november när turistsäsongen är över möjligen. Inte ännu, men samtidigt vaccinerar man väldigt många där också. Under en dag var rekordet, tror jag, 1,4 miljoner doser som vaccineras. Så det är väl helt okej. Ni får ju uppleva väldigt mycket när ni är ute och reser. Ni får se väldigt mycket. Cecilia Rehn, finns det någon speciell nyhetshändelse när du blickar tillbaka eller något möte som du vill lyfta fram och som har etsat sig fast på något speciellt sätt? Ja, det finns ju så fruktansvärt mycket. Men jag tänker ibland på när jag satt bakom Yasser Arafat på ett flygplan när han skulle åka och skriva under fredsavtalen efter Oslo, och han somnade, men jag lyckades få tillgång till att sitta liksom precis bakom honom. Säkerhetsvakterna tillät mig att sitta där, så jag var där när han vaknade och reste sig. Han låg över tre säten och så reste han sig, satte på sig skorna och sin kofie, och då var jag där och fick en liten pratstund med honom. Sånt där glömmer man ju förstås inte. Hur var han? Han var som en klyscha. Alltså allting han sa var inrepeterat. Och sen var det andra journalister på planet, och då så ställde han sig upp och sa "It takes two to tango", såna där saker. "We are not asking for the moon", sånt sa han hela tiden. Just det. Erkänn, Cecilia, det var du som väckte honom när du ändå satt bakom honom. Ja, kanske. Flyttade det var på knäna. Nej, men lite grann. Men alltså, det är ju sånt där minns man, men jag tycker samtidigt att det som har varit stort i mitt liv som korrespondent, det var den arabiska våren och den känsla som fanns på Tahrirtorget och i många andra länder av möjlig förändring. Det var oerhört starkt. Och det har ju helt kollapsat. Och sen kommer jag aldrig heller att glömma när IS föll och människor strömmade ut ur Baghouz, IS sista fäste i Syrien, och jag mötte de här utmärglade kvinnorna och barnen. Johan Mattias Sommarström, något möte eller någon händelse som du kommer ihåg lite extra mycket? Ja, det finns ju så otroligt många, inte minst de här okända människorna och deras liksom livsgnista i livets svåra stunder. Men ett möte som jag ändå aldrig glömmer, det är när jag mötte Libyens förre diktator Muammar Gaddafi. Vi hade försökt få en intervju med honom väldigt, väldigt länge. Men sen dödades han och lades i något slags grönsaksrum i en stad i Libyen. Och dit kom jag, och där låg den lilla döde Muammar Gaddafi och hans son och en släkting till de här. Och vad jag tänkte på, att först vad tunnhårig han är, för det fick man aldrig se på tv eller på bilder. Han såg väldigt, väldigt tjockt och fint hår, men han var otroligt tunnhårig och liten. Vilken liten karl det var som låg där. Så det är en grej som jag verkligen inte kan glömma. Och det var ju liksom på något sätt, det fanns så mycket förhoppningar i Libyen då också med en befrielse, och diktatorn var borta och människor var glada, och så var symbolen låg där på golvet, liten. Var det ett kylrum? Ja, de sa att det var ett kylrum, men det fanns ingen kyla som fungerade i det här rummet. Så att en kropp som har varit död ett tag börjar lukta. Så att det här var tre kroppar i det här rummet, och det var inte speciellt stort det här rummet. Så det luktade ganska mycket och kraftigt där. Vad är det svåraste med att vara korrespondent? Frågar du mig? Vad är det? Ja. Jag tycker att alltså, det finns jättemånga svåra saker. Avvägningar, man måste dubbelkolla allting hela tiden. Men det där hör ju till journalistiken i övrigt, så det är liksom inget specifikt för att vara korrespondent. Jag tycker en sak som har blivit svårare de senaste åren är all byråkrati. Alltså att vara korrespondent och vara nästan liksom en administrativ fena
måste man vara. Hur menar du då? Nej, men det krävs otroligt mycket blanketter och för att få uppehållstillstånd, för att få visum, för att få presstillstånd, för att få topsad i näsan. Och bli topsad i näsan. Och man ska ha tillstånd överallt nu för tiden. Mm. För några år sedan var det bara att åka. Det var inget problem, det var bara att dra dit. Nu så ska man ha speciella tillstånd och militära områden och civila områden. Och det är ganska, och det är lite baksidan av jobbet tycker jag. Så säger du det? Jag tror att jag tycker att det svåraste är att man möter människor som öppnar sig för en och sen åker man därifrån. Och det gäller särskilt barn. När vi kommer till krigsområden och intervjuar barn, då är det nästan alltid så att alla de här barnen vill öppna sig. De vill berätta, för att de vuxna som finns där, de orkar inte höra på barnens trauma, för de har upplevt det själva. Och då kommer en utländsk korrespondent och så radas barn upp och den ena efter den andra vill bara berätta om hur, vad de har upplevt. Och de förstår inte alltid att vi inte är där som terapeuter, utan vi kommer och suger ut deras stories, vi förmedlar det till resten av världen. Och sen åker vi vidare nästa dag till nästa konflikt och bara lämnar dem där med hela sitt helvete. Har du något speciellt tillfälle som du tänker på just när du pratar med barn? Ja, men jag har väldigt många. Jag har jättemånga barn som jag tänker på ofta. Och ett barn, en flicka jag intervjuade, hon hade drabbats av det här som brukar kallas för överlevnadsskuld. Mm. Det var i Gaza, det var efter ett av krigen och hon hittade på en massa saker. Så att hon berättade för mig hur hennes morfar hade dött i kriget och hur hon såg hur de bar ut honom och hans hand hängde och den var blodig. Mm. Och att deras hus var bombat och att de bodde i tält och fick koka vatten på öppen eld. Och sen bad jag att få komma hem till henne eller till tältet. Så åkte vi till hennes hem och det var inte alls sönderbombat. Det var ingenting som var... Och då frågade jag henne, men varför ljög du för mig? Mm. Och då sa hon att jo, men ibland så möter jag dem som dog i kriget i mina drömmar. Och då frågar de, hur har ni det nu i Gaza efter kriget? Och då säger jag till dem att allting har blivit hemskt för mig också, för annars får jag dåligt samvete. Och jag tror att det verkligen var så för henne. Medan andra i Gaza sa åt mig, ja, men det förstår du väl att den där ungen sa så för att du skulle ge henne pengar och tycka synd om henne. Men jag tror att man drabbas av det som barn. Johan Mattias, hur gör ni när ni är med om just såna här upplevelser? Som du säger, Cecilia, vårt uppdrag är ju att komma till en plats. Vi ska intervjua folk, vi ska berätta det här för svenska publiken. Sen drar vi därifrån. Men ni måste ju ändå bli påverkade. Hur arbetar ni när ni är med om hemska saker? Ja, det är klart man blir jättepåverkad i vissa situationer. Alltså frustrerande påverkad. Men det finns flera olika sätt. Dels så tror jag att ofta när man är ute på fältet och blir den här bandspelaren, blir som ett filter. Jag tror att ofta kan man vara ganska liksom... Jag ska inte säga känslokall, men det går ändå liksom att göra sitt jobb när man är ute på fältet. Sen kommer man tillbaka och har varit med om hemskheter, kommer tillbaka till ett hotellrum eller vad det nu kan vara och bryter fullständigt ihop. Jag vet inte hur många gånger jag har legat på ett hotellrum och skakat och gråtit över vad jag har sett. Liksom. Men sen finns det också den här biten att vi ger ju faktiskt deras historier för vad det är värt. De har berättat det för oss och deras historier hörs. Så det finns ju också någonting där. Men sen ska jag säga att när jag har varit med om riktigt jobbiga saker, då går jag faktiskt och pratar med folk som kan det här. Just det. Ja, det gör jag. Hur mycket pratar ni korrespondenter? Ni samarbetar ju en hel del eftersom ni bevakar samma område. Men pratar ni även med andra korrespondenter, Cecilia? Och berättar. Nu är det bara det här lite extra jobbigt. Inte så mycket. Jag tror att vi kanske borde göra det mer. Vi har gjort det i vissa sammanhang. Men jag tror också att det för mig handlar det väldigt mycket om att få ut storyn. Att när jag vet att någon har lyssnat på detta hemska som jag har sett, då lämnar det mig på något sätt. Va? Då har jag lagt i knät på alla lyssnare som kanske sitter hemma vid radioapparaten och mår illa. Men
det är ingenting som längre plågar mig. Och jag vet att det är så, för att en gång råkade jag ut för att jag hade varit med om någonting riktigt, riktigt vidrigt, nämligen en avrättning i USA. Mm. Och då minns jag att jag tänkte, ja, men det är klart att jag ska vara vittne till en avrättning så jag kan rapportera om det, och vi i Sverige är vi emot dödsstraffet och så vidare. Men sen i efterhand så kände jag att jag blev så nedsmutsad av den här erfarenheten av att ha suttit där och sett detta och inte ingripit. Så att när mitt inslag sen blev nerklippt till nästan oigenkännlighet, då bröt jag ihop. För då fanns det ju ingen mening med detta, att ha varit där. Och jag bannade mig själv för att jag inte hade avstått, vilket jag gjorde några år tidigare när en portvakt i Kairo sa: vill du följa med till min by för att en flicka som är 7 år ska bli omskuren och du kan få vara med, det vill säga könsstympad. Mm. Och jag tänkte då att ja, men det måste jag ju naturligtvis åka och göra ett reportage om. Men bestämde mig för att nej, det kan jag inte göra utan att ingripa för att hindra detta. Mm. Och så hade jag gjort det med en avrättning. Det var ju hemskt. Mm. En annan sak jag tänker på det är att ni bevakar ju konfliktområden. Ibland är det ju skarpt läge. Det kan vara krig, demonstrationer. Hur arbetar ni med säkerhet? Och kan ni berätta lite grann om kanske något tillfälle där ni har hamnat i en situation som är kanske lite olustig? Eller? Alltså, vi har ju ett väldigt noggrant säkerhetsarbete och liksom rekar säkerhet och potentiella risker väldigt noggrant innan vi åker iväg. Och inte bara vi, våra medarbetare, våra chefer, våra säkerhetsansvariga kollar, så att det är ett väldigt gediget säkerhetsjobb. Mm. Men trots allt, när man hamnar på en plats där det finns potentiella faror, så är det ju mycket upp till en själv. Mm. Och jag är ganska harig och rädd om när jag kommer i sådana här situationer, så att börjar det kännas lite för olustigt så försöker jag hellre avbryta och liksom åka någon annanstans än att fullfölja just det jobbet just då i alla fall. Mm. Jag hade en sån känsla en gång. Jag fick en riktigt dålig magkänsla när jag var under kriget i Mosul mot IS. Mm. Det var ett ställe som skulle vara säkert. Vi hade verkligen kollat det. Mm. Det kom ut jättemånga flyktingar från området som flygbombades. Mm. Samtidigt. Så det var ett bra ställe rent journalistiskt att vara på och säkert. Men det kändes olustigt, och när vi kommer dit så är det en sån här prickskytt från IS som börjar skjuta mot oss. Hej vilt. Eller det är nog flera, för det var 2 olika vapen. Och jag fick det här ljudet väldigt tydligt på min bandspelare. Så det var, jag kände ju vinddraget också, så det var väldigt nära liksom, mig själv. Och det var en aha-upplevelse. Och framförallt att säkra ställen behöver inte alltid vara säkra. Och ett bevis för att man ska lita på sin magkänsla när man tror att man är feg. Mm. Min översättare och fixare, lokala medarbetare som jag hade med mig, han tyckte att jag var harig varje gång jag ville avbryta. Men jag tänker hellre harig än liksom modig och tilltufsad. Men det var verkligen nära örat, eller hur? Det var väldigt nära örat. Alltså det var nära örat, ja. Jag tänker ibland... Journalister är ju inte alltid välkomna på olika ställen. Du vet ju, är det ett konfliktområde eller demonstrationer och sånt där, så vill ju många gånger, inte minst militär, polis kanske agera utan att någon står där och filmar eller spelar in. Har ni varit med någon sån situation där ni kanske blir på något sätt ifrågasatta eller av myndigheterna på plats? Aldrig, va? Ska jag dra min först? För jag tror min är lite kortare. Jag kan bara säga att det händer nästan hela tiden i Turkiet till exempel. Poliser som motar bort den eller tar en till en polisstation och ska dricka lite te. Okay. Medan det pågår någonting, så att man är någon annanstans under en period. Mm-hmm. Ja, verkligen. Jag har också druckit te. Med turkiska poliser? Nej, jag blev gripen. Det här var i Egypten. Jag har blivit gripen i många länder. Aha. Av Hamas också i Gaza en gång när jag skulle lukta på apelsinblommor, påstod jag. Eller det var sant. Ja. Men de ansåg att jag påstod det, för att just där i den där apelsinlunden där fanns en raketavfyrningsramp, och det hade jag faktiskt ingen aning om, utan jag ville verkligen lukta på apelsin. Men i alla fall, en gång i Egypten så blev jag gripen av militären. Mm. Och det var för att jag skulle bevaka strejkande arbetare i en liten stad, och då tog de in oss. Vi var 3 stycken, vi blev intagna. Och jag frågade då, hur ligger det till här egentligen? Hur länge ska vi sitta här frihetsberövade? Och då säger en general, eller vad han nu var,
att nej, men ni är inte alls frihetsberövade, ni är våra gäster. Och då svarade jag, ja, men är vi gäster? Var är teet och var är kakorna? Och då började de skratta lite, fast de tyckte att det var lite oförskämt. Men sen det som verkligen lättade hela situationen, för att mina egyptiska kollegor var livrädda och hade skickat meddelanden innan de tog mobilerna ifrån oss till människorättsorganisationer. Men då såg jag att en av de här hade handbojor som hängde liksom från byxhölstret. Är de militärerna? Ja, och då så sa jag, men snälla, kan inte du bara sätta fast mig i handbojor så kan vi ta en selfie? Och då var det liksom färdigt. Då tyckte de att vi var för jobbiga. Alla började skratta, men de tyckte att vi var för jobbiga, så de släppte oss faktiskt. Med eller utan selfie? Utan selfie. Det blev ju ingen selfie, annars hade du nog sett den. Mm. En sån här galning kan man inte ens hålla i fängsligt förvar. Vad är det roligaste med att vara korrespondent? En del av det ni berättat allt. Har ju varit lite jobbigt, liksom, så här. Det var kul med selfien, men det kanske inte var... Ja. Nej, men allt är roligast. Det är faktiskt roligt varje dag på jobbet. Mm. För att jobbet är så olika varje dag. Varje dag är olik gårdagen. Och att man också hela tiden, tycker jag, måste ompröva allt man tror stämmer. Man kommer till en plats och har liksom några reportageidéer och tror att så här ligger det till här, nu ska jag liksom bara hitta ljuddelarna som bevisar det. Och så är det inte så. Och det tycker jag är bland det bästa med att vara journalist, att man hela tiden omprövar alla sina föreställningar. Ja, jag instämmer till 100% i vad Cecilia säger. Det är jätteintressant. Och så alla dessa människor och platser som man liksom aldrig hade fått uppleva annars, aldrig hade fått träffa annars, men som man lär sig så mycket av och som man både växer som människa av och blir starkare av. Alltså det är verkligen en ynnest att få ha det här jobbet. Ja. En praktisk... Vi behöver ingen lön. Ni behöver ingen lön, ni råkar få det. Jag hörde nog där. Bara ett halsband av korall. Jag hörde nog backstage att ni löneförhandlar gemensamt dessutom. Så att, en praktisk fråga, jag tänker ni reser så otroligt mycket. Finns det någonting som ni alltid har med er när ni är ute och reser? Johan, du först. Ja, nej men alltså jag har faktiskt börjat och alltid ha med mig en vattenkokare. För jag har insett att det är inte alla ställen som har vattenkokare. En vattenkokare, ja. Och man måste ha vattenkokare för att kunna överleva en natt av bara redigering. Och liksom kunna dricka mycket av det här ganska vidriga pulverkaffet. Men det måste man. Mm. Och jag har sagt det tidigare, men jag upptäckte då i Jemen, i Sanaa, huvudstaden, som ligger väldigt högt upp, att där kokar ju faktiskt vattnet mycket snabbare än vad det gör här. Oh. Så att där behöver man inte vänta så länge på sina dyra droppar. Ja, just det. Så det går lite fortare. Men hur kan du dricka pulverkaffe i Jemen? Ja, men alltså, tror du att... Du får inte vara med i podden. Vi ska göra en podd som ska heta Kaffe och pepparkakshus som ska handla om Jemen. Du får inte vara med då om du dricker pulverkaffe. Här har man suttit och skämt ut sig utan att veta om det. Ja, verkligen. Ja. Ja, man vet aldrig. Cecilia, vad har du alltid med dig? Jag har alltid med mig en hårtork. Inte pulverkaffe? Nej, en hårtork. Och det beror inte på att jag är så väldigt mån om min frisyr. Fast utan... det är du ju också. bara när jag ska vara med på scen. Nej, men, nej, det beror på att jag reste i Mellanöstern när jag var ung och fattig och frilansade. Och då bodde man ofta på väldigt kalla, dragiga hotell där sängen var fuktig när man skulle gå och lägga sig. Och det här händer ju fortfarande när man kommer till norra Syrien. Så det har blivit min vana att ta med en hårtork så man kan värma sängen innan man går och lägger sig. Och torka kanske lite kläder som man har tvättat på hotellrummet om det inte finns någon värme och inga element och så. Mm. Det är väldigt, väldigt kallt i Mellanöstern på vintern. Du får inte nämna några märken här, men har du någon speciell superhårtork som du har med? Nej, då, eller är det bara den första hårtorken snodde jag min morbror när jag var 20. Den var jättedålig och sen har jag haft många olika sorter. Men jag måste säga att Cecilias hårtorkar har räddat mig också de gånger vi har rest tillsammans, vilket inte är så ofta. Men just det där när man snabbt behöver torka och kläder som har blivit blöta eller tvingas tvätta upp. Så att det är en bra grej. Kläder. Jag tittar på mobilen. Svettiga strumpor menar du? Ja. Jag ska kolla om det har kommit in några frågor via Menti här. Vi ska alldeles strax släppa fram de här frågorna. Innan vi gör det så skulle jag vilja veta tips
ni kan köra ett tips var till våra lyssnare. Vad ska man hålla koll på nu det kommande året när det gäller bevakningen av Mellanöstern? Johan Mattias, vad är det? Nej, men alltså, jag tänker att situationen i Libanon har ju bara försämrats och försämrats och försämrats. Och nu är den så bottenlöst dålig, ekonomiskt, politiskt, socialt. Så att jag tror att Libanon, jag höll på att säga det är en krutdurk, men det är en klyscha, men jag tycker att man ska hålla koll på Libanon. På Libanon. Mm. Cecilia, det? Det tycker jag också. Det är många som nu säger att Libanon faktiskt inte är något land längre, utan det är ockuperat av Iran, av Hezbollah. Och Libanon har alltid för mig och för alla andra i Mellanöstern varit oasen som man kunde åka till för att publicera böcker. Där fanns yttrandefrihet, där fanns en annan sorts frihet än i resten. Och nu är Libanon vilket annat arabland som helst, och det är oerhört tragiskt. Sen tycker jag att man ska hålla koll på just vad som kommer att hända med politisk islam om Afghanistan, om talibanerna liksom lyckas i Afghanistan, och vad som där händer och hur det här påverkar Irak, som ju också är ett land som USA har befunnit sig i, som befinner sig i katastroftillstånd. Tack. Lämna över till publikens frågor här. Jag har fått in några stycken här. Några är mer komplicerade än andra, skulle jag säga. Men nu läser jag bara upp vad det står här, Cecilia. Hur är det att resa som ensam tjej? Jag tror inte att det är så annorlunda än att resa som ensam man. Mm. Men vissa situationer kan jag bli avundsjuk på mina manliga kollegor kring. Att man liksom bara kan träda in var som helst sent på kvällen och sådär. Det är ju inte så lämpligt som kvinna. Men eftersom jag är europé så tycker de flesta att jag ändå inte kan inrangeras i någon könsordning i Mellanöstern. Så jag får vara med där männen är, och jag får också vara där kvinnorna är. Och det, för mig är ju det en oerhörd förmån. Jag menar, jag får vara i kvinnorummet och prata med dem om matlagning och kvinnors rättigheter, och det får inte Jomma, för han får ofta inte komma in i de rummen, i till exempel Libyen. Jag tar en annan fråga till dig, Johan Mattias. Hur många hotellnätter blir det på ett år, och hur är det att vara borta från familjen så mycket? Oj, oj, oj. Det blir ganska många hotellnätter på ett år. Jag har inte räknat, och det är ju lite olika från år till år. Och att vara borta från familjen, ja, det kan faktiskt vara ganska jobbigt. Jag längtar rätt hårt efter dem, rätt ofta. Nu är mina barn ganska stora, min fru också. Men längtan finns ju där naturligtvis. Men när man börjar jobba, då är det ju på något sätt... Då är man så inne i jobbet, så att det är inget större problem så. Jag pratade med Rickard Myrenberg förut och sa att det är krångligt att rapportera från Afrika. För många gånger måste man placera bevakningsområdet, landet någonstans. Mellanöstern har vi ju ganska bra koll på. Här kommer en fråga som, får se om ni kan svara på den. Ni kan testa båda två. Tror ni att Israel-Palestina-konflikten kommer till ett fredligt avslut under er livstid? Nej. Cecilia. Nej, jag vet ju inte hur länge jag kommer leva, men nej. Mm. Nej. Utveckla varför inte det? Nej, ja. Jag trodde det för 20 år sedan när Oslo-processen inleddes. Mm. Och jag var med och rapporterade om den här enorma glädjen som fanns på båda sidor och förhoppningarna. Men nej, nu tror jag absolut inte det. Och det här är det som man kallar ibland för den perfekta konflikten. Mm. Varför? Jo, för att den perfekta konflikten får ingen lösning. Den kan man rapportera om i all evighet. Mm. Nu tror jag att många i publiken är ganska trötta på Mellanöstern-konflikten. Och det finns väldigt många som heller inte riktigt känner till bakgrunden längre. För att man har hört talas om det här så länge så att man har liksom givit upp att försöka förstå det. Och det tycker jag är en av våra utmaningar. Och det kommer också vara en utmaning, tror jag, i vår... Mellanöstern-podd som vi ska starta, att till exempel ta det greppet om denna konflikt och förklara kanske för en yngre generation vad det rör sig om. Mm.
kort, Johan Mattias, håller du med? Blir det en ny generation här som inte har koll på läget? Jo, men jag menar, jag har ju barn som är ganska unga, alltså i 20-årsåldern sådär, och det är klart att de inte har den bakgrunden eller den bakgrundskollen. De var ju inte med till exempel när den här hoppet fanns under Osloavtalet, så att det är klart att vi måste hela tiden backa bandet och berätta vad som faktiskt har hänt. Tack så mycket och tack ni som har ställt frågor. Och tack så mycket Cecilia Udén och Johan Mattias Sommarström, våra Mellanöstern-korrespondenter. Nu så lämnar jag över till Gina Lindberg som står redo med en av våra nya korrespondenter.